Hjärtligt välkomna alla. Även jag. Precis alla. Tack. Till och med Christer Larsson. Som visserligen är lite för dominant för att det ska vara riktigt enkelt för mig att göra program tillsammans med honom. Men han är ju så intelligent och... Hur ska man säga? Han har så fina perspektiv och är så bra på att uppmärksamma saker i de serier vi läser. Att även fast han överglänser mig på ett sätt som är lite jobbigt, så är han välkommen. Gungor och karuseller liksom. Mm. Det jag förlorar på gungorna tar du igen, ja, på karusellen. Göran Sen vet jag. Programmet är Seriepodden. Vi tar och rekommenderar ett par seriebutiker här i Uppsala. Prisfyndet på Kungsgatan. Seriezonen på Drottninggatan. Vi tar också och tackar Patrik. Ja. För att han skickade inte slantar till några trädplanteringar eller dylikt via Swish, utan ett par böcker. Tack så mycket, historiska Patrik. Historiska böcker, tack så mycket. Ja, precis. Och det är vi glada. Apropå det så ska vi nämna att vill man stödja Seriepodden så kan man antingen ta och leta upp Viskogen på nätet och skicka dem en slant via Swish. Nytta och nöje. Mm. Eller så kan man swisha en slant till mig, men jag kommer bara att köpa serier för dem. Så det ska ni vara förvarnade för. Men vill ni göra det med en inte allt för stor slant så är numret 0704 24 56 13. 0704 24 56 13. Normalt sett så brukar jag säga att ja, då skickar jag dem vidare till Viskogen, men just nu har jag inte riktigt kunnat köpa in alla de serier jag hade velat. Kontantflödet så, är inte sånt just nu. Inte just nu. Så, de kan gå till serier just nu. Den här gången, från och med nu så är det sorry halvsvältande bönder i Afrika. Det är viktigare att Göran köper in DC-serier. Kan formulera andra. Direkt tillbaka in i verksamheten. Det är ju mycket bättre. Eller hur? Visst låter det bättre? Det låter mycket bättre. Som tack för det får du välja första recension. Åh, härligt. Men då ska jag börja med den här. Som jag tycker är en jätterolig bok. Och roligare nästan som händelse än som bok. Det här är, som ni då ser, Spider-Man av Stan Lee och Steve Ditko. I lite nytt format. Den är utgiven av Penguin och den är utgiven som en särskild serie Marvel Classics i deras Penguin Classics-utgåva. Just det, deras Marvel Collection. Marvel Collection. Och men som att den är en Penguin Classic är ju faktiskt stort. Det håller det här, ut i. Det här är en enorm händelse. Som ni ser, ryggen är utformad som Penguin Classics. Det som skiljer den från vanliga Penguin Classics är att den är lite större. Och att den innehåller avgjort fler bilder än den genomsnittliga Penguin Classics-volymen. Mm-hmm. Det är stort. Ska vi diskutera varför det är stort? Först vill jag presentera det cyniska perspektivet. Yes. Som både Marvel och Penguin har varit väldigt öppna med. Det är ju att den här sortens utgivning, det är en marknadsföringshändelse. Det var det. Det var marknadsföringschefer på bägge förlagen som kom överens om att det här är en jättebra idé. Ja. Därefter så tog vid en process där seriehistorikern Ben Saunders involverades och fick skriva ett generellt eller ett förord som finns i alla böckerna av den här serien, som är en liten historia av, eller en överblick av Marvels historia. Mm. Och det, särskilt dess tidiga utgivning, konflikter och motsättningar mellan Stan Lee och Jack Kirby och Steve Ditko. Det klassiska. Ja. Det är alltså inte tillrättalagt förord i den meningen att det slätar över. Nej, alltså det beror nog på vem du frågar. Om du frågar, vad heter han som till och med tackas för hjälpen efteråt. Heter han möjligen Michael Hill, kanske. Så skulle nog han säga att det är tillrättalagt för att det är inte 100% Kirby. Ja. Men jag tycker att det är balanserat och... Och bra. Mm.
Och det går inte in på det här i stor detalj heller faktiskt, vem som gör vad och allt sånt där, utan den konstaterar att det är ett samarbete. Mm. Den konstaterar också att, om jag minns rätt nu, att det är det bästa av bägge två. Mm. Fantastic Four i Kirbys fall, Steve Ditkos fall, så är det Spider-Man. Jag är inte 100 på det vad gäller Kirby egentligen. Det, alltså, jag är 100 på det när det gäller Kirby. Jag tycker Fourth World är en häftig, det är ett häftigt episkt drama. Mm. Och jag vet att jättemånga inte alls håller med mig. Ja. Men som serie som helhet så tycker jag att Fantastic Four är oslagbart mycket bättre. Får jag störa mig och... Det får du jättegärna, absolut. Jag bjöd ju in till det nästan. Jag tycker ju att senare delen av Fantastic Four, när Joe Sinnott har kommit in och stylar upp Kirbys teckningar, ja, så är det sannolikt det bästa han gjort grafiskt, skulle jag nog hålla med om. Mm. Och som serie funkar det bättre, även om jag kan bli lite trött på Stan Lees formuleringsiver, låt oss kalla det det. Ja. Så är Kirby inte någon dialogskrivare. Men samtidigt, världsskapandet i Fourth World är väldigt, väldigt... Ja, det greppar tag igen. Det är häftigt, alltså, och det tycker jag också. Ja. Jag håller helt med om det. Men jag har full förståelse för världsskapandet i Fantastic Four är ju inte dåligt det heller. Det är bara det att man är så van vid det. Ja, precis. Och jag tycker att världsskapandet i Fourth World, det är jättehäftigt. Mm. Men det blir lite tomt till slut. Lite bombast. Ja, man bryr sig inte om figurerna. Nej. Det känns det är häftigt, men det är också bara häftigt på något vis. Mm. Så medan jag orkar läsa 100 nummer av Fantastic Four, mm, så orkar jag inte det med Fourth World riktigt. Mm. Som tur är Spider-Man, där behöver man ju bara läsa 38 typ, eller vad det är. Inte ens det, om det är ett urval. Nej, det var det jag tänkte komma till. Det här är ju ett urval då, av Spider-Man, av Steve Ditko och Stan Lee. Och det har kommit ut två andra volymer också som jag inte brydde mig om att ta med mig hit. Men det är Black Panther och Captain America. Åh! Oh. Captain America börjar såklart med den av Joe Simon och Jack Kirby från 1941. Sen så är det lite 60-talsserie och lite senare serie. Mm, okej! Okay. Black Panther börjar i Fantastic Four, mm, såklart. Och fortsätter med Panthers Rage. Ah! Så där har de ju gjort... Don McGregor, ja, och precis. Billy Graham. Men här, med Spider-Man, så har de valt så ungefär 12 nummer eller något sånt där av klassiska Steve Ditko och Stan Lee Spider-Man. Det som är lite ovanligt är att de faktiskt trycker, och det tycker jag är jätteintressant val, de trycker hela Amazing Fantasy, inte bara Spider-Man-historien, utan resten av det numret också, så man får se liksom i vilken miljö den. Ja. Och det är berättelser som jag inte kan minnas att jag läst. Och så lägger de till en jätterolig liten historia på slutet. Goodbye till Linda Brown. Där det är en handikappad flicka som växer upp hos sin Uncle Ben och Aunt May. Mm. Av Leo Ditko också. Så här, hur de, bara för att visa att de har använt de här figurerna för att det är en trop som de har utvecklat. Mm. Så urvalet där är ju lite roligt. Mm. Men det som är särskilt roligt, det är ju hur de har valt att... För det som händer då när man ger ut böckerna i Penguin Classics, det är ju såklart att de kanoniseras. Va? Mm. Man gör en presentation av materialet som man menar är i något avseende definitivt. Och när det gäller superhjältar så är det särskilt intressant, för då väljer man ju från ett sånt enormt material. Mm.
Så man väljer ju bara i något bemärkelse att kanonisera en berättelse. Man väljer att kanonisera en särskild, ett särskilt perspektiv på figuren. Vad gäller Captain America då, i den volymen så sträcker det sig över 30 år och Black Panther inte så länge, men en stund i alla fall. Ja, Black Panther, nej just det. Captain America sträcker sig ju över... Från 1941 till... Ja. Ja. Medan här så är det faktiskt inom de 20 första numren. Mm. Det här håller sig inom första volymen av Epic Collection, tror jag. Mm. Så kommer det att komma fler Spider-Man? Nej, det kommer att komma tre volymer till av nästa år av Marvel Collection. Vi vet inte än vilka det är. Men jag ska berätta här. Det är Spider-Man 1, 2, 3, 4, 9, 10, 13, 14, 17, 18, 19. Som de har valt. Är episoden där han lyfter... Nej. What? Det tycker jag är roligt. De har valt bort den. De har valt alltså här den ganska ofärdiga Spider-Man. Mm. Du blir missnöjd av det, men jag tycker att det är roligt. Jag tycker att det är superroligt val. För det jag slås av, eller det jag tänker, om det är klassiker... Mm. Då borde det vara liksom the seminal works about the figure. Och det verkar det inte vara. Utan det verkar mera vara ett kolla här vad figuren var en gång. De har ju haft diskussioner om det här såklart. Mm. Och de har ju inte valt en lösning för alla böcker. Mm. Och jag tror att de lite grann har kapitulerat för omöjligheten att göra... För även om vi säger det, the seminal, så då skulle jag nog hålla med dig om att Ditkos scen när han lyfter den här tunga apparaten när vattnet strömmar över honom, det är nog, den skulle nog vara med, va? Mm. Men sen skulle jag ha svårt faktiskt att hålla ut andra saker. Jag skulle ha tagit flera senare. Ja. Jag skulle ha tagit John Romita. Ja. Jag skulle ha tagit Jill Kane. Precis! John Romita var liksom bara ett steg på vägen för att komma fram till Jill Kane. Precis. Och möjligen Ross Andrew. Ja, det finns... Ross Andrew blev ju stilbildande för många senare. För han kom ju tillbaka. Romita och Jill Kane gjorde en atletisk, kraftfull Spider-Man. Mm. Men Ross Andrew gick tillbaks till det här ganska quirky som Steve Ditko har. Obalanserade på ett sätt som jag tycker är roligt. Och skurkarna blev också groteska igen på det vis som var. Som de tappade lite grann under Romita och Jill Kane. En sak, ja fast Romita hade väl en del hammarskallen eller vem är det jag tänker på? Ja, honom tecknade ju både Romita och Jill Kane, tror jag. Mm. Men de var ju inte groteska. Det var ju inte gröna trollet. När Ditko tecknade dem. Och sen är totalt förvrängda som Ross Andrew tecknade. Det jag tror att jag har svårast för med Ross Andrew är hans figurtroper. Ja. Han använder samma kroppspositioner väldigt mycket. Det finns en med Spidey när han hänger. Ja. Och de är alla väldigt smala och långa på ett särskilt sätt. Samtidigt så tycker jag att det gör ju det lite intressant också. Det är inte att de har samma kroppstyp, men de... Ja. Och jag vet ju din fäbless för Sal Buscema, som har lite grann samma sak. Han har... Ska vi säga att dussin olika kroppspositioner för olika... Nej, ja. Men du säger att han har typ 20 rutkompositioner som han använder om och om igen. Okej. Okay. Mm. Då tror jag att vi är rätt rättvisa mot dem. Jag var mer inne på själva... Jag förstår, ja precis. Men jag är med på det där med rutkompositioner. Mm. Du kan honom dessutom han ju, bättre. Han är ju en ekonomisk tecknare. Ja. men samtidigt så... är jag med på att han berättar väldigt effektivt på det viset. Absolut. Mm.
Det kan ingen ta ifrån honom. Han är tydlig. Ja, precis, ja. Någonting alldeles otroligt. Men jag skulle nog ha tagit med de fyra. Och tror jag John Byrne också. På Spider-Man? Ja. John Byrne var liksom för mig lite Spider-Mans räddare under sin Marvel Team-up-tid. Mm. Han och Chris Claremont gjorde jättebra Marvel Team-up stories. Ja. Det gjorde de. Och det var så snyggt tecknat. Tony DeZuniga tuschade honom med. Men det är ganska få. De är rätt få. Två år kanske? Nej, jag tror det är en årgång. Vi ska kolla upp den saken. Ja. För det är intressant. Ja, det är det. De är inte jättemånga. Nej. Det är de inte. Nej. Fred Hembeck gjorde en sida där han... Spidey pratade med honom om sina olika tecknare. Och pratade om, ja, de vi har pratat om kanske någon till. Och sen slutade det med att jag tror Spindelmannen kramar hans ben och säger, tack Marvel för John Byrne, tack! Ja, vilka mer? Alltså, John Romita Jr. skulle jag nog skulle kunna tänka mig att slänga in. Och vi pratar om tecknare också. Tidiga 80-talet gjorde han mycket bra. När Roger Stern skrev, ja. Va? Då är jag med på att ha med honom. Därför att jag tycker inte han står ut som tecknare tillräckligt när han har tecknat Spidey. Senare, nej. Men när han har bra stories, precis. Så är han en utmärkt tecknare. Absolut, och bra stories av Stern förtjänar. Att, senare har han mest varit spännande som omslagstecknare, tycker jag. Som stillbild, så här stiliserat. Ja, precis. Ja. Ja. Men sen så en serie som de nämner i den här och rekommenderar. För de rekommenderar ju andra saker man ska läsa. Mm. Och det de rekommenderar först är Epic Collection volym 2, där alla de här Ditko-historierna som vi har pratat om är med. Okay. Men kommer Kraven the Hunter snart? Ja, alltså, ja, jag tror den är med. Raven's Last Hunt. Ja, jag tror den är med. Men framförallt så slogs jag av, och det tycker jag är rättvist och bra. Så rekommenderar de Dan Slott's Superior Spider-Man. Ah, den har ju inte jag läst. Den är ju väldigt bra. Den är ju mer en studie i Dr. Octopus. Okej. Okay. Men det är ju samtidigt väldigt roligt. Mm. Jag kan köpa att inte Raven's Last Hunt är med i en sån här samling, för den tar fyra nummer och det är väldigt mycket plats. Precis. Men nog tycker jag att man bör läsa den, ja, absolut. De nämner faktiskt inte den som further reading. What? Ja, är det upprörande. Får jag låna boken så jag kan riva sönder den? Nej, det får du inte, tyvärr. Vet du att jag har jobbat som stark i mannen på Tivoli gamla år, eller yngre år? Det skulle du behöva vara för att riva sönder den här faktiskt. Ja, du vet telefonkataloger? Ja. Vet vad jag gjorde? Och du rev inte sönder dem? Jag rev sönder telefonräkningar. Ja, det gjorde du rätt i. Är det Lindemann som... Ja, det är det. Jag anar det. Ja, han är så enormt bra. Ja. Hur som helst. Yes. Återgå. De har också slängt in lite brevsidor såklart. Mm-hmm. Och det tycker jag är omdömesgilt. Mm. För här gör ju Stan Lee framförallt, skulle jag tro, någonting avgörande i det här med att bygga fan community runt en figur. Mm. Och det är ju roligt. Nästan alla sidor, man kan slå upp nästan vilken sida som helst, så är det underbart att titta på. För Steve Ditko är så fruktansvärt bra i de här serierna. Det är en ren fröjd för ögat när han väl har kommit in i serien en liten bit. Jag tycker att första numren är inte klockrena. Mm. Men sen så är det ju lysande allting. Tycker jag verkligen. Mm. En av de slående sakerna, det tror jag att vi har pratat om förr, men det är värt att prata om igen. Med Steve Ditko. Varför jag tycker det är bra att de har valt just hans episoder. Det är att allting hela tiden är i rörelse. Det är väldigt få så här posörbilder i Steve Ditko, utan de är alltid på väg någonstans eller från någonting.
De är snea och vinda och folk ser ut som de som att de är på väg att ramla. Så allting känns ganska fluid. Ja, dynamiskt vore det positiva ordet. Men det känns off-kilter. Lite farligt liksom. Mm. Precis som Jim Lee. Precis raka motsatsen till Jim Lee, menar du? Ja. Ja, exakt. Då var vi överens. Mm. Men så himla snyggt. Så jag är ju jättepositiv. Sen så är ju en av de roliga grejerna också här att vi har tillfälle att se något ganska ovanligt. Och det är ju kanoniseringsprocessen. Mm. Oavsett om man håller med om urvalet eller inte. Så är den lite intressant i sig. Här kan vi få liksom en liten bild i hur ett litterärt verk eller fenomen eller vad vi ska kalla det kanoniseras. Mm. Det är också Penguins första serieromaner som de har gjort. Första illustrerade böcker på det här viset. Hur Penguin har fallit. Det är ju som att ge Nobelpriset i litteratur till en låtskrivare. Precis, det finns säkert jättemånga som säger precis så. Mm. Men de har ju aldrig brytt sig om att titta noga på Steve Ditkos fantastiska bilder. De okunniga stackarna. Eller hur? Va? Jag kan säga att jag föredrar faktiskt John Romita och Jill Kane. Ja, jag är ledsen, men jag säger inte emot att att Steve Ditko har något särskilt, men han har inte fångat mig som han har fångat dig. Nej, dig har han i sitt spindelnät. Så totalt, jag är ju så förtjust i Steve Ditkos bilder när han tecknar Spider-Man. Mm. Jag gillar honom överhuvudtaget. Jag tycker han är skicklig och bra. Mm. Men just när han tecknar Spider-Man så är det så, det är så totalt anpassat hans temperament på ett sätt som inget annat någonsin blev. Jag menar, de superhjältar han försökte hitta på senare. Ja. Det var ju variationer på den här rörliga spattiga figuren på olika vis. Men det satt aldrig på det viset. Nej. Creeper eller Speedball eller allt vad de hette. Det... Men. Eller Squirrel Girl. Mm. Men. Ja. Håller du hans Spider-Man före hans Doctor Strange också? Ja. Jag håller Stan Lees och Steve Ditkos Spider-Man över det allra mesta. Okej. Okay. Och ibland så kan jag ju se, som vi pratade om Craven's Last Hunt till exempel, hur det som en fristående berättelse, kort berättelse, är på något vis, i något avseende bättre, liksom, om du förstår mig. Precis som Shakespeare är bättre. Men... Du menar Bacon? Ja, precis. Men det är liksom inte... Det är någon... otroligt intressant spänning i det här som är unik, som gör att det sätt jag tycker om det på överträffar det mest annat. Mm. Så skulle jag beskriva det. Mm. Var det klart och tydligt? Eller kändes det flummigt? Ingen aning. Jag är rädd för att jag zonkade ur och funderade på vad jag själv skulle säga om det jag ska recensera nu. Så jag uppfattade inte fullständigt vad du sa. Mm. Men... Nej, det jag ville säga var att det... Men det brukar ju vara rätt. Det är bra, du får ge mig möjlighet att klarifiera lite. Det finns såklart en subjektiv dimension av det, va? Mm. Där annat kan jag se är bättre på något objektivt sätt. Mm. Men det räknas inte så. Nej, faktiskt. Det gälls inte. Så enkelt är det. Det är... I alla fall bara skit i jämförelse. Så enkelt är det. Det var dit jag ville komma. Ja. Det var den formuleringen jag for efter här. Check. Stan Lee och Steve Ditko är bäst helt enkelt. Så, för att runda av där, eftersom Göran redan har gått vidare inuti. Så, Penguin Classics Marvel Collection. Mm. Jag rekommenderar de här. Många tycker att de inbundna är jättefina med guldsidor och allt möjligt. Mm. Jag förstår det. Mm. Men som kulturell händelse är de här större för mig. Som har
läst tusentals, nej, det har inte gjort. Men tjogtals böcker. Det är av, som guldstjärnor. Ja, eller guldskäror. Ja, exakt. Böcker av Penguin Classics. Så de här har, i, dessutom kan jag tillägga, i olika utföranden. För det här är ju bara den senaste. Mm. En, för mig så skriker det här etablissemang och kanonisering på ett sätt som är mycket häftigare än en inbunden bok med skyddsomslag. Check. Skitbra grejer. Köp och läs för fan. Så. Ja, nu har vi pratat nog om... Åh, det strängaste. Nu har vi pratat nog om Spider-Man. Ja, det tycker jag. Så nu pratar vi om... Spider-Man. King's Ransom av Nick Spencer. Inte Spencer Twaithy. Nej. Utan Nick Spencer som har skrivit och Patrick Gleason, Federico Vicentini och Roger Antonio eller någonting liknande. Mm. Som har skrivit om hur Penguin försöker samla ihop delar av någon gammal artefakt för att återuppväcka sin fru eller något. Och hur Spider-Man har blivit vän med för skurken Boomerang. Ja. Och roommate till och med. Okej, okay, Boomerang. Ja, han är ju kompis med Peter Parker också. Ja, precis. Har du läst det här? Ja. Du har läst King's Ransom. Yes. Vad tyckte du om den? Jag tycker så här. Hela Nick Spencers Spider-Man run. Ja. Som börjar med en volym som heter Back to Basics. Ja. Som skulle sätta tonen för hela. Ja. Var inte särskilt bra. Den var en stor besvikelse efter Dan Slott som hade en väldigt dynamisk period. Och Nick Spencer började rätt bra med roliga idéer. Mm. Men hela kändes som ett missed opportunity tyckte jag. Mm. Ja, då så. Ja. Var jag klar med den? Ja. Nej, men så tyckte jag verkligen. Det är, det är lite roligt att höra därför att det ju påminner om vad jag tycker. Därför att dels så är teckningarna inte tillräckligt bra. Nej. Den här sidan med Peter och en potentiell arbetsgivare som går och pratar, den funkar. Men så fort det blir action så blir det rörigt. Ja. Jämför med Steve Ditkos ordningsamma. Ja. Och en del av problemet är designen från blyertstecknaren. Ja. Men en annan del är att de fläskar på med alldeles för mycket färger. Det är... Jag känner mig som kejsar Fredrik när han pratar om Mozarts för många toner. Men det är för mycket färg. Det är det. Och de är av det här digitala slaget som vägrar sitta still lite också. Va? Mm. Den digitala färgläggningen har gått överstyr lite i den här. Mm. Eller mycket av den. Spidey får en specialdräkt som han har kameror i som skickar vidare bilder på nätet. Ja. Och det är G. Jonah Jameson som är redaktören och kräver att mer one-liners för publiken. Han vill ha entertainment. Mm. Och lite problematiskt är redan det, därför att idén är intressant i den nya digitala och upplevelseeran, men det är så uppenbart att det inte skulle funka och att Spider-Man inte borde gå med på någonting sånt, så det är värre än hans bil. Så det går överstyr. Sen är Robbie Robertsons son involverad med dottern till en stor skurk som har nästan haft ihjäl Robbie en gång i tiden. Och det är väl okej. Okay. Här har vi faktiskt lite coola bilder som är nästan, vad är han heter nu igen? Vår favorit, Kevin Nolan-aktiga. Där skildringarna av människor som diskuterar funkar. Inte minst för att det är så fina ansiktsteckningar. Men sen när det händer saker så blir det återigen alldeles för rörigt. Alla de här färgtonerna muddlar upp allting. Och det är ofta svårt att se vad som händer därför att tecknarna koncentrerar sig på att det är rörigt i strid istället för att visa vad är det som händer, ungefär som en film som har alldeles för snabba klipp. Sidlayouten, apropå snabba klipp, det är också för mycket rutor på sidorna. Det krävs ju albumformat
format för att det här ska leda. Det är ofta 5 rader rutor. Mm. Och det tycker jag i allmänhet är för mycket för en serietidning. Ja. I varje fall en Marvel-tidning. Fantomen funkar. Den har inte lika många rader. Nej. Den har 3-4 rader normalt, men precis. Fler rutor emellan. Och har inte samma jätteaction som måste få plats. 5 rader ska man göra det. Då vill man göra någon berättarteknisk poäng. Och den finns inte alltid när de gör det här. Sen mot slutet chanserar det fullständigt och blir någon kass manga-stil. Ja. Det duger inte alls. Nej. Det är också lite roligt med en del saker att hur den digitala eran och den här skurkens dotter när hon blir kidnappad av Madame Mask blir är sur för att hon inte har svarat på hennes friend requests. Nej. Och annat. Ja. Men det räcker liksom inte. Alltså Nick Spencer är ju en bra författare. Han skriver ju Captain America jättebra och sådär. Det är inget, men det här fick han inte till helt enkelt. Nej. Och han skriver någonting som kräver en lätthet. Ja. Men kopplad med en förmåga att hålla tråden som han inte riktigt verkar ha. Han siktar ju in sig på den rätt fint i början. Men sen så var det ju så också att Chip Zdarsky klev på och skrev Spectacular Spider-Man parallellt med den här dagen. Mm. Och det var ju liksom, det måste ju ha varit demoraliserande, för han skrev ju en helt fantastisk Spider-Man i, jag vet inte, 12 nummer eller något sånt där. Okej. Okay. Inte ens bara ett år. Ja, exakt. Bara ett år typ. och det kan ju inte ha, ja. Det är lite roligt också att Spidey inser till slut att han behöver hjälp, så han kallar in Avengers-kollegorna. Mm. Wolverine, Spider-Woman etc. Och alla hatar om Boomerang. Ja. Men de ställer upp för det Spider och han behöver hjälp. Mm. Men på det hela taget så skulle jag nog säga att nej, inte minst därför att det, just det där med att hålla tråden, den här artefakten som Kingpin håller på att samla ihop. Det här är ju ett utsnitt ur en längre ongoing series. Och då borde man ha presenterat det bättre än man gör. Det är inte den lägsta, djupaste svacka som Spider-Man har haft. Mm. Men den är inte bra. Nej. Nej. Ni kan hoppa den här. Ni kan hoppa hela Nick Spencers run faktiskt. Det var taskigt sagt. Ja, nej, men det tycker jag. Jag har läst hela och det är ju tidigare aldrig fått också. Då ska jag... Och du har 2 kvar. Jag har 2 kvar. Jag har 3 kvar, så jag tar nästa också. Men där går fort. Den här. Var det där en clever double entendre? Nej. Okej. Erotica, Click and Other Stories av Milo Manara. Volym 2 av Dark Horse utgivning. Och det är porr av Manara. Mm. Och det innebär att det är... sexualitet som handlar mycket om dominans och förnedring av kvinnor. Ibland även av män, men kvinnorna får oftare än inte det kortare strået. Och teckningar som är väldigt skickliga, men den erotiska känslan infinner sig inte riktigt. Därför att Manara lyckas inte... normalt sett ladda sina teckningar med erotisk spänning, även om det är snygga, slanka kvinnor med fasta bröst. Och när han lyckas så förtas effekten just av den ganska trista syn på sexualitet som han uppvisar. Jag tänkte säga, anledningen till att han misslyckas, det är väl att så mycket av det styrs och domineras av någon sorts sexualskräck. Ja, antingen det eller en skräck för att kvinnor är självständiga i sin sexualitet. Ja, ja. Jag vet inte vilket. Det är ju hela tiden en genomgående tråd att i de här scenerna, att, och Klick handlar ju just om det, att ryckas med av sexualitet, det är att göra sig bräcklig och skadlig. Och i någon mån till åtlöje. Jag håller inte med dig hela vägen. För mig är det... Men jag sa i någon mån. Mm, ja.
Jag håller med dig i någon mån, ja, men... Det är ju bäst för dig. Jag skulle ändå säga att... Ni ser hur han gillar att dominera mig. Du skulle passa in Manara serien. Ja, jag har lärt mig allt jag kan från Manara. Ja, om sociala relationer. Ja, det mesta. Ja. I vilket fall. För jag kan så lite. För mig ett problem... Eller det för mig största problemet, oavsett den tolkning du gör här, så får jag intrycket av att Manara skildrar det här på ett sätt som man, om man verkligen vill, så kan man tolka det som att det här är ett sexförtryckande samhälle. Men när jag läser det så blir intrycket för mig snarare att Manara gillar att förnedra kvinnor på det här viset. Ja. Det är en grej han gillar. Ja. Därför att han vältrar sig formligen i det. Ja, det gör. Alltså, det är ju ingen snack om saker. Mm. Och det tycker jag är ganska rejält avtändande. Ja, det är det. Och, så även när han ibland lyckas få till erotiskt laddade bilder, vilket han gör ibland. Jag visade dig en som jag inte kommer att visa, för vi är någorlunda barnvänliga här. Precis. Men, alltså, han är ju en jätteskicklig tecknare, det är ingen snack om det. Mm. Men ja, han ägnar intellektuell energi på dåliga saker. Det kan man säga. Så, olikt oss. Ja, här är... Bortsett från Expenser. Precis. Där slösar vi bort lite. Och 300. Ja. I alla fall... kan inte rekommendera det här. Vill ni ha snygg porr, så kör Bondage Fairies. Den är också bitvis osmaklig, men ja, den är åtminstone lite rolig, och den är betydligt elegantare tecknad, tycker jag. Ja. Mycket finare tuschstreck. Ja. Och vill ni ha bra porr, då är det bara Phil Foglios XXX Xenophile Tales som gäller. Okej. Okay. Det ska jag inte säga, men den är i alla fall väldigt rolig att läsa. Ja. Som till exempel trollkaren som hamnar i en demondimension med sitt pentagram, och en demoninna talar om för honom att tror du att jag måste lyda vad du säger? Du är här och du är skyddad av det där pentagrammet så länge ljusen brinner. Men de kommer ju att brinna ut snart. Och då tänker han att shit, I should have used Everlast, eller vad de heter. Varpå, samtidigt som hon säger foolish mortal, thou should have used. Och hans enda chans att ta sig ur det där, det är att ge henne bra sex. Ja. Och det gör han. Så då kommer porrdelen. Ja. Ja. Och sen skickar hon tillbaka honom. Ja. Och så kommer hennes chef över demonen och säger, vad var det där? Ja, det var en trollkarl från jorden. Ja, igen. Du skickar väl tillbaka honom omedelbart? Yes, sir. Självklart. Ja. Så det kommer en till twist på slutet. Och det är ett så typiskt Foglio. Mm. Den sortens finns inte i Manara. Aldrig på tiden. Nej. Inte ett dugg. Jag vill prata om något helt annat än Manara. Det är verkligen något helt annat. Om du inte har läst Manara, så är det fullt rimligt att du pratar om något helt annat. Jag har ju läst Manara flera gånger. Och förlåt. Jag vill prata om den här, som heter Talk to My Back av Yamada Murasaki, tror jag det ska uttalas. Ja. Det är manga från början av 80-talet. Utgiven av Drawn and Quarterly. Och jag kände inte till den här, men i introduktionen, eller efterordet, mm-hmm, av en översättare och historiker som heter Ryan Holmberg, mm, så kan man lära sig att Yamada Murasaki var en del av en rörelse av kvinnliga manga-skapare. Mm. Som kom, om du väntar lite. Jag tittar hastigt bara. Mm. Som kom då under början av 80-talet och tecknade i ett ganska mansdominerat och i någon mån misogynistiskt klimat, mm, manga för kvinnliga läsare. Mm. Som också inte nödvändigtvis var shoujo beat manga, utan vad ska man säga? På baksidan kallar de det för literary manga, litterär manga, men, mm, men vuxen manga. Ja. Den här boken publicerades i
korta avsnitt i en tidskrift, så jag glömt bort vad den hette. Men det spelar inte så stor roll. Epoken är viktigare, början av 80-talet, 81-84 tror jag. Mm. Och den handlar om en hemmafru med två barn och en man som är väl typisk för epoken och klassen och platsen och allt sånt där. Han är inte elak. Han är inte heller särskilt snäll. Han är inte hemma så mycket. Han jobbar, jobbar. Hela dygnet. Mm. Hon känner sig såklart ensam och förvirrad. Men det gör också han. Han känner sig som någon slags plånbok som kommer hem då och då och levererar pengar till familjen och är i övrigt meningslös. Så att det finns liksom ett avstånd där som boken i stor utsträckning handlar om. Men den är också, när den är bra, de avsnitt som lyfter liksom, då är den väldigt snygg. Till exempel här ett avsnitt där hon som är huvudpersonen som vanligt grejar i hemmet och en av hennes döttrar kommer och frågar om det är pappa som är jultomten. Mm-hmm. Och mamma säger att hon vet inte riktigt. Och dottern på mig, förra året så ringde hon dem, Santa Claus, och liksom för att berätta vad de ville ha i julklapp. Mm. Och föreslår att skulle inte kunna göra det igen. Det var ju rätt bra. Mm. Så hon ringer då pappan på jobbet, förbereder samtalet. Han går med på att vara jultomten och de har ett litet samtal om att hjälpa till hemma och så här grejer. Och det är ett sånt där avsnitt som det händer nästan ingenting, men där lyfter det lite värt. Det gör det i flera. Det är ett avsnitt här till exempel om när deras katt rymmer en snöig dag. Och alla oroar sig för vad katten tar väg. Det finns ett senare avsnitt med en hund som de får hem. Som rymmer ganska omedelbart. Mm-hmm. Ja. Väldigt bra. Väldigt. Och ju mer man läser. Väldigt komplicerat. Det visar sig till exempel att maken har haft en affär. Hon hittar spår av den affären. Mm. Och hon hittar också spår och konfronterar honom. Att han planerar att fortsätta den. Mm. Samtidigt så har hon själv jobbat deltid när han har varit borta utan att han vet om det. Sparat pengar på egen hand. Och de här avslöjanden om deras separata liv i det här partnerskapet. Det är inte så att de jämställs eller ska jämställas. Mm. Men de ställs mot varandra. Mm. Och funderar på lojalitet och symboliserar ett avstånd då, men båda två. Precis, och pågående diskussion är ju också det här med vad som händer i den här affärsmässiga partnerskapen när förälskelsen har försvunnit. Mm. Och hur man fortsätter. När katten eller hunden rymmer, känner hon någon sorts längtan att göra detsamma själv? Ja, det tror jag är ett genomgående tema att hon känner det. Mm. Se om jag kan hitta den bilden, för den är ganska rolig. När hon får lite tid för sig själv. Pappan tar med sig barnen ut för att göra någonting roligt. Mm. Och hon får tid för sig själv. Och tycker att det är jättehärligt. Mm. Det är superbra liksom. Mm. Och hon kommer att vara ensam och hon ska göra det bästa av den tiden. Och nu hittar jag inte. Men vad hon bestämmer sig för att göra i alla fall. I en bild hon ser superglad ut. Mm.
Det är att hon ska titta på tv och supas full och sjunga med hög röst. Det känns skitbra just det, bara släppa ansvar, kontroll. Ja, och hela tiden stå som hon gör, stå till svars för barnen och vara presentabel och dukt på ett sätt som han slipper vara. Va? Mm. För han är på jobbet, han är ute och super och kommer inte hem emellanåt med jobbet såklart. Va? Mm. Och så hon har, hon upplever en press som är unik för henne. Mm. Och där slipper hon den. Mm. Och det är så hon ska avreagera sig helt enkelt. Hon ska inte göra det, hon ska titta på tv och slappa. Det är också en rolig grej som jag inte, eller som jag lärde mig om alldeles innan jag läste den här. Det är det här konstiga bordet de har med en filt som figurerar ganska mycket. Det heter något särskilt som jag nu inte kommer ihåg. Men det är tydligen så att japanska hus är väldigt dåligt isolerade för vinter och de har kalla vintrar. Så en möbel är just ett bord som är uppvärmt under en filt som ska behålla värmen där man sätter in benen. Då när man sitter och slappnar av och umgås till exempel eller äter. För att uppleva värme i det här huset som är jättedåligt isolerat. Ja. Jättebra bok, Talk to My Back, med jättebra biografisk uppsats också om den här författaren som dog när hon var bara drygt 60 år och själv hade ett, vad jag förstår av uppsatsen, vedvärdigt dåligt äktenskap som var mycket sämre än det hon presenterar i den här boken. Superbra! Check! Skitbra grej! På tal om det och på tal om... På tal om vad? Skitbra. Ja. Och på tal om Drawn and Quarterly. Mm. Så ska jag citera, eftersom vi pratade citat i början av förra podden. Vi gjorde det. Förra så ska jag citera Daniel Clowes. Det tycker jag. On being one of the most famous cartoonists... That's like being the most famous badminton player. Mm. Nu ska jag inte säga att han är så superkänd cartoonist. För han är liksom nischad på ett sätt som eliminerar en stor del av den potentiella publiken. Men det finns oavsett... många mer lätt igenkännbara cartoonist än Daniel Clowes. Det här är Agent Tomine. Eller Tomine eller någonting liknande. Jag tror vi fick instruktioner av Pid Andersson att uttala det för Tomine, va? Som han hade letat upp på nätet. Var det inte så? Tomine, jag köper det. Därför att det här, The Loneliness of the Long Distance Cartoonist av Adrian Tomine, handlar om bland annat att folk inte kan uttala hans namn. Det är ju jätteroligt. Bra. För det är ett japanskt namn, va? Ja, hans båda föräldrar är japaner, även om han är född och uppvuxen i Kanada. Eller i USA. De har flyttat fram och tillbaka, men jag minns inte säkert. I vilket fall, här är han i Fresno 1982 i skolan när han har flyttat dit och han berättar att han samlar och tecknar serier och vad vill du bli när du blir stor? En berömd tecknare, cartoonist. Åt vilket de andra skrattar och fröken säger, oh, a famous cartoonist, like Walt Disney. No, like John Romita. And who is John Romita is the best Spider-Man artist ever, even though he didn't create Spider-Man. That was Stan Lee and an artist named Steve Ditko, who I also love, but not as much as, oh goodness, we get the picture, Adrian. Och alla skrattar åt honom igen. Och... lugna ner er. Det är klart de skrattar åt honom. Han tycker ju att Steve Ditko inte är lika bra som John Romita. Jag ska nu visa vad den unge Adrian svarar på sådana kommentarer och skratt. I think it's nice that Adrian is so enthusiastic about stupid idiots! Ropar han. Åt dem och dig! Ja, precis. Shut up! Stupid idiot! Och så blir han mobbad varje dag. Han blir knuffad från gungan. Från...
I hate Fresno. Men så nästa dag kommer den grabb och frågar om han får sätta sig bredvid honom när de äter frukost. Ja. Ja, vad läser du för serie då? Och han börjar rapa upp allihopa. Och det är 80-talsserie. Jag känner igen allihopa. Och döljer liksom den andra med prat. Och sen, vänta lite. Så har fröken åt dig att komma hit? Ja. Så, loser. Det är lite Carl-varning på ja, det här. Ja, ja, exakt. Ja. Men! 1995 åker han till San Diego och seriemässan. För då har han spenderat hela barndomen och tonåren i grim isolation perfecting my craft. But it was worth it. För då har han kommit ut med såna här minicomics. Och what did the great critic Robert Boyd say about my work? Ah yes, the best realist comic today. Ja, och Dan Cloves gav spontant beröm. Och, oj. Ja. Så ser han folk som köar för att gå in på comic. My people. Yep. Och träffar en kompis på Fantagraphics som var någon. Ja, du fick en lite dålig recension i senaste numret av Comics Journal. It's an honor to take a little heat from the journal. I honestly can't wait to read it. Och så, ja, det känns lite taskigt. Så jag tyckte, Erik, believe me. Med min barndom så har jag fått ganska så hård. Och det var du som sa Charlie Brown där. Ja. Visa gärna den rutan. Ja, absolut. Jag tänkte. Och sen när han läser den hemma på hotellrummet så gråter han för att det är... Med Charlie Brown, wow. Ja. Mm. The cruelest joke of 1995 has to be that everyone and his or her mother is jumping on this little piker's bandwagon for no reason that makes any sort of discernible sense. Han citerar hela recensionen också. I nej, inte hela, men de äckligaste, elakaste delarna. Haven't we seen a little too much of the hip, muted, fragmented, overly short stories that this moron is trying to pass off as fresh and original? Vilket självplågeri. Det är så typiskt de självgoda, snobbiga Comics Journal recensionerna. De är ju, när de är som värst så är de ju bara vidra. De är jättedåliga. Ja, jag håller med. Fick vi det sagt också? Det tyckte jag känns befriande. Ja, fortsätt fram det. Och sen är han på kvällen på fest med Cartoonist och någon blir intervjuad och säger, eller i en diskussion säger problemet med alla alternativserier idag är att de alla vill vara Dan Close. Du Adrian var ju jättebra tills du började planka honom. Säger han och tänker fuck you, how could you say that in front of everybody? Och sen så är det någon som ger sig på honom för att han säljer ut och säljer och går till Drone & Quarterly istället för någon liten förlag som han borde ha gått till efter sina minicomics. Precis. He gave you a big break by publishing you in his anthology. He supported you. He even offered to publish Optic Nerve. Tills du... Och du sa, fan, tills du fick din feta deal med Drone & Quarterly. Vilket svin du är. Just be careful who you fuck over on the way up, dude. Direkt hotfullt. Ja, och han är liksom... han går hem och gråter igen. Ja. Men nästa år så har han bättre. Då får han dessutom ett pris. Mm. Och ingen mindre än Frank Miller delar ut det. Oj. Jajamän. Nominerade för Dan Close, Carrie Fisher. Jajamän. Det kommer mer då. Horsing Around with History. Carl Barks och William Fern Horn. Chris Ware. Scott Hampton. Och Evan Dorkin. Och when he hands me the award I'll say something like... I've always admired your work since I was a kid. And then maybe he'll say something like, when was that last year? Och han liksom tänker... Han har inte fattat det här med att inte ha förväntningar. Nej.
Därför att sen kommer då sist, Pink Frosting by Adrian. I'm not even gonna try to pronounce that one. Vilket alla skrattar åt. Men, vad? Han bara hoppar över mitt namn. Och så sitter han där. Don't cry, don't cry, don't cry. Och det är, hela boken är den sortens episoder där han ofta tror att han är någonting och sen tas ner på jorden av verkligheten, av människor som inte bryr sig. Fötterna slås undan liksom. Ja. Och det är jätteroliga episoder. Men det blir lite mycket i slutändan. Man ska inte läsa hela i ett svep, det tycker jag inte. Nej. Men han visar att han klarar av att vara jätterolig. Mm. Han får vad han tror att den är, vad han tror är en hjärtattack också i sista serien. Mm. Inför sina barn i stort sett. Oj. Så han måste liksom låtsas att nu ska han till sjukhuset, men det är ingenting allvarligt. Och sen sitter han där och skriver sitt testamente och inser att och ett sista brev till barnen. Och långt är det. Ja, och inser att nej, det här kan jag inte. Dear Nora and May, if you're reading this, it's because I'm dead. Oh my god. Och han kan inte få några besked och han får vänta för han är inte så kritisk. Nej, just det. Han kan ju gå och prata och allt sånt där. Så en sköterska eller undersköterska förklarar det för honom och han blir jättelättad ett tag i alla fall. Men mest verkar han inse att då har han ju tid att skriva ett längre brev. Ja. Okej, just to... Han får ju ångest då liksom. Och börjar tänka på Gud. Och, men jag har ju alltid varit skeptisk till religion. Men varför tänker jag då på Gud? Det är för att jag är en sån jävla hycklare. Det är... Åh Gud, nu känns det som att hjärtat ska explodera. Okej, bara för säkerhets skull. Om det finns en... Ja. Det är en massa dealmaking. Och... till slut... Så får han veta att... det är förmodligen en kombination av magsyra som, och syrauppstötningar och ångest. Mm. Så vi ska ge dig en medicin mot magsyran och kanske lite Xanax. Alltså, ångestdämpande. Ja, får se om det hjälper. I love this place! Och så får han... han gillar Xanax. Ja. Det är bra. Ja. Efter ett tag så kommer den där sköterskan eller undersköterskan och justerar droppet. Och hur går det? Det går ganska bra. Jag gillar Xanax. Så får han ett frågeformulär. Där det visar sig att han äter dålig mat. Dricker för mycket kaffe. Mm. Inte motionerar. Aldrig försöker ta det lugnt och slappna av. Och det roliga är att hon vet vem han är. Mm. Därför att hon läser serier. Okej, okay, han liksom, han är så jättetacksam när han blir utskriven. Att, jag är jättetacksam. Kan jag skicka mina lite böcker och sånt till? Nej. Jag gör mitt jobb. Ja, men då var det så snäll. Nej, bryr inte. Dessutom, jag har ju sett dina grejer. Jag föredrar faktiskt manga. Så till och med då så blir han nedtagen på jorden. Oh. Och så kommer han hem och råkar väcka frun. Och han talar om hur det var. Och hon, ja, det kunde jag ha sagt. Men det är ju bättre att du får. Och så hon är inte superimponerad. Nej, hon visste ju, hon känner ju honom. Ja. Och han har en lång monolog om vem han är, hurdan han är och liksom sitt liv, hur han trodde att det skulle bli, vad viktigt att han blev den här store tecknaren. Mm. Men det är hon och tjejerna som är det viktiga. Och
Jag vill inte låta otacksam eller något sånt. Och så, och efter några sidor eller några uppslag så här, är du vaken? Och det är hon ju inte. Nej. Och det är inte jag heller, för det blir lite tråkigt i längden att lyssna på det där. Men episoderna är roliga. Den är funkar att läsa som episodbok. Mm. Han har en definitiv talang, inte bara för de realistiska serierna han gjort som är jättebra. Mm. Shortcomings är en fantastiskt bra serieroman som jag tycker alla ska läsa. Den här är en rolig episod, och om jag tar fram, den är tryckt på rutat papper. Så en anteckningsbok. Precis, så att det ger lite verkliga livet känsla extra. Det var väldigt snyggt tyckte jag när vi satt och tittade igenom. Ja. Jag gillar ju hans Killing and Dying. Mm. Den är ju jättebra. Det är ju en episodbok eller en novellbok eller vad man ska säga. Jag har inte hunnit läsa den än, men jag har köpt den. Fortfarande, för jag vet hur bra den är. Har du läst Shortcomings? Nej, jag har inte gjort det. Jag ska läsa Killing and Dying. Då ska jag läsa Shortcomings. Du kan få låna den, för jag har den. Ja, kan vi göra ett sånt utbyte. Nu innebär ju det att jag måste leta upp den. Mm. Nu vill jag prata om den här boken som har en jättekort titel. Ja. Den heter In. In punkt. Ja, In punkt av Will MacPhail. Yep. Som är skotte, om jag minns rätt. Kan det vara så? Ja, det är ju antingen det eller irländare om han heter Mac. Ja, precis. Det är ändå det. Det spelar inte så stor roll om han är det eller inte. Mm. Men han snålar inte med teckningarna i alla fall. Det handlar om, jag bara går vidare här. Det handlar om också en illustratör. Yes. Som heter Nick. Ja. Och det börjar med en rätt fint beskriven upplevelse på en sån här vattenrutschkana. Yes. Där man åker igenom ett rör och så kommer man ut i en tratt. Och så åker man ut genom den tratten och det är roligt. Mm. Men vid ett tillfälle så stannar han i den där tratten. Mm. Och så sitter det tre andra barn där. För det här var ett barndomsminne, ett ungdomsminne. Ett så jävla oroande möte för honom på något vis. Så han liksom åker ner i tratten bara och försöker glömma bort det där. Mm. Och det är lite roligt sådär, va? Jag tycker det känns lite mer oroande. Ja, det är ju, men det är ju inte spökbarn, utan det är ju riktiga barn. Mm. Det är bara det här liksom oväntade mötet för honom som är ja, och bli störande. Betraktad på ett sätt som man inte vet om det är dömande. Nej, eller. Precis. Och de blir ju också betraktade. De blir ju också ertappade på något vis. Så det är ett jobbigt möte. Hell is other people. Mm. Och det handlar mycket om det. Och första raden när boken börjar är I need a good bar to be sad in. Och så går han förbi en bar som heter Your friends have kids. Jävligt roligt faktiskt. Mm. Så han går in där lite hängig. Han flörtar lite med en tjej som han träffar. Det leder inte till något just då, för hon möter sin pojkvän där. Och däremot så träffar han henne igen senare. Och då inleder de ett förhållande. Ja. Vi får se honom hemma hos sig. Där han ibland har nästan konversationer. Med sina grannar som är ett lesbiskt par. Mm. Och de har problem. De är sura på varandra rätt mycket. Mm. Och då första gången han verkligen slås av det här. Is this it? Funderar han. Is this what human interaction is? Så undrar han om kanske vill hon att han frågar henne om hur hon har det. Mm. Men han gör det. Han är inte riktigt människa. Han är ju det, men han engagerar sig inte riktigt. Liksom. Samma sak med hans mamma som hela tiden håller på att fixa med sitt hus. Mm. Han lyckas inte liksom prata med henne riktigt heller. Jag får liksom sån här, ja, dels Asperger-vibbar, men framförallt Seven of Nine-vibbar. Ja,
Precis, jo men det är ingen tokig vinkel, men jag känner lite så här alienationsvibbar liksom. Visst, lite autist åt Främlingen autisthållet. vibbar. Ja, absolut. Den sortens detachment pratar vi om, definitivt. Men försöker han komma in, för jag fick ett intryck av att han liksom ville komma in i, och det var det som för mig triggade 7-9. Ja, och han försöker, men han slås också tillbaks av det, och där tycker jag främlingen kommer in just ur, liksom när man kom för nära så backar han. Det roligaste i den här boken, det är vad saker och ting heter. Här går han förbi fiket som heter Gentrificiato. Det är ju jätteroligt. Det är det faktiskt. Det är mycket, mycket humor av det slaget som är skoj. Och så ibland så har han en special, men det visar sig att det är bara för att baristan inte bryr sig vem han är. Så hon skriver special och så, hon säger special och så ger hon honom något skit. Sen när han kommer in där och faktiskt vill ha the special, då vet de inte vad det är. Här tecknar han av en tjej på tunnelbanan. Och hon ser det. Och så frågar hon, tecknar du av mig? Och då säger hon, och han säger ja, det gjorde jag faktiskt, jag är ju tecknare. Och hon säger, yeah, don't do that. Och förklarar att det är really fucking intrusive. Och det tycker jag är jävligt roligt. För det har vi ju många så här små filmer på YouTube med folk som tecknar av folk på ett roligt sätt. Och folk blir glada av det. Men det är faktiskt det är lite intressant. Men då stöter han ihop med den här tjejen på fikt igen. Så lägger sig i en sexy pås. Och säger sketch me, sad boy. Ja just det, jag tyckte det stod bad boy när jag såg nej, först. Precis. Vilket hade varit och roligt det också. Men ja, i alla fall. Så de inleder ett förhållande här. Och här kommer så här ögonblick när bildspråket utvecklas lite grann. För här händer ju någon slags connection. Den connection det handlar om här, det är deras sexuella möte bara. Och det är lite visuellt skojigt så här, men inte så jävla mycket. Men han blir ju på bra humör i alla fall. Och han funderar kring det här. Och hans toalett går sönder. Den har gått sönder när han kommer hem. Den har läckt igenom så att det har läckt ut i hallen. Så han ringer sin mamma som känner en rörmokare som kommer över. Och medan rörmokaren fixar toan så pratar de lite med varandra. Och vid ett tillfälle så grips han av en ärlighet och så säger han till den här rörmokaren som heter Steve. I feel embarrassed about myself around people like you, Steve. För att han själv känner att han inte har åstadkommit någonting. Och den här Steve har ett jobb och han är etablerad och sådär. Och ett par sidor senare, det är en lång paus, så säger Steve, I feel like that sometimes too. Och då så blir det färg. Och han är i ett vilt landskap som är oskyddat och saker känns nytt. Saker händer honom. Inte så mycket för det är ett ganska kort ögonblick. Men det är klättrar, långt. Ja, han klättrar över en brant och lite sådana grejer. Så det är ju rätt spännande liksom. Han upplever nya saker. Och sen säger Steve, anyway, I better go. Så där kommer det där ögonblicket när han tar steget och möter någon och får hjälp med det. Det är jättefint. Det är superfint. Och det blir roligare och lite mer komplicerat längre fram när han tar hand om sin systerson. Nu ska vi se. Måste vi bläddra lite här. Sonen säger att han vill ha tid med morbrodern. Vilket han inte haft direkt. Och då exploderar alltihop i ett slags fantasylandskap. Som är otroligt snyggt och vältecknat. Framförallt så är det befolkat av små roliga varelser. Som är söta och han har roligt med dem. Och sen vid något tillfälle så blir de farliga. Och biter honom.
Och det här, hela den här miljön blir lite läskig. Och så avbryts det. Nu tänker inte jag berätta mer. Nu har jag pratat rätt mycket om det här. Ja. Den är rolig om man inte vet någonting. Ja. Men det här är, tycker jag, skitsnyggt visuellt berättat. Med ganska realistiska, lite cartoonig teckningar i hans vardagsliv. Svartvita eller gråvita. Och så de här otroligt skickligt gjorda färgavsnitten som inte bara är positiva, det är det som gör den här boken spännande liksom, utan de är läskiga i mötet. Det här är kan man säga, raka motsatsen till Manaras porrberättelse. Ja. Det är ett ordentligt känslodjup på alla såna här saker. Jag rekommenderar den här jättemycket. Jag köpte den därför att jag läste en recension av den i någon tidskrift, jag tror någon eller vad. Och det var en positiv recension och jag tänkte att det låter intressant, men så jävla bra kan den ju inte vara. Men det var den nästan, tyckte jag. Jättebra bok. In av Will McFay. Din beskrivning av den påminner mig om en svensk musiker. Och ett av hans verk. Kjell Höglund. Ja. Man vänjer sig. Det är ju en lysande liten sång. Den är lysande och fullkomligt becksvart den på samma gång. Den är förkrossande. Ja. Men det roliga... Men man vänjer sig. Ja. Men det roliga är ju just där att den personen saknar just samma sak som han saknar. Ja. Och när han bryter samman och gråter så är det i alla fall skönt att känna sig verklig. Ja, jo, precis. Exakt. På denna ytterst positiva bok avslutar vi dagens avsnitt och önskar er välkomna tillbaka. Och så ett litet extra tack till Patrik igen. Ha det bra. Hej då.